En podcast fra NRK. Ja, hallo, det er Bjarte. Tjena, lilla gumman. Det er Sudde Abrahamsson fra Norsk Faktorama AS som ringer deg på denne bedritne mai-dagen. Vi gjennomfører for tiden en undersøkning om all mulig skit og drit, masse frågor og masse ubetydelig crap som vi måtte stelle for at de jævla bolagen som har hyret oss skal tjene masse, masse penger. Ja, hvorfor skulle jeg egentlig gidde å være med på dette da? Hva faen som du fråger, herregud! Det var jo ikke akkurat tidens innsalg du hadde her, altså. Ja, faen, två sekunder skal jeg finne en lapp som jeg har her et sted. Ikke legg på da, skjuter jeg meg. Nei, nei. Ja, två sekunder. Ja, jeg tror det har gått två sekunder nå, ikke sant? Ja, fan! Ja, okej, jeg fant den här lappen. Ska vi se. Hvis respondenten nektar svara. Hvis respondenten nektar att vara med på undersökelsen kan du fortälla respondenten att han eller hun vid att vara med kan vara med på att påverka viktiga beslutningar i samfunnet. Fattar du? Ja, okej, greit. Jeg blir med. Jeg aner jo ikke hva du er kapabel til å gjøre hvis jeg ikke blir med. Vet du fan inte, Bjarte. Jeg har torturerat guks i månadsvis i den klamma djunglen i Vietnam på 70-talet. Fan, du fattar inte hur länge de där zipperheads håller ut, men de pratade till slut och det ska du också, Bjarte. Ja, okej, kör på då, Sudde. Vi närmar oss sommaren med stormskritt och de nästa frågorna ska handla om sommarlukter. Och på en skala från 1 till 6, hur mycket förbinder du följande produkter med sommar? Där 1 betyder förbinder inte lukten med sommar, men 6 betyder, åh herre satan, den här lukten minner mig så in i helvete om sommar. Är du klar? Jag är klar. Blomstring. 4. Grilllukt, lukten av grill. 6. Båtbensin. 3. Kokos. 5. Furunål. 2. Du valde grilllukt som den ultimata sommarlukten. Viss smörostproducenten Kavli hade lagat en smörost med grillluktsmak som heter smörost med grillluktsmak. Skulle jag vilja köpa den här produkten? Smörost med grillluktsmak? Ja, din lilla smartass motherfucker, smörost med grillluktsmak. Ska du prova det? Nej, jag tror inte jag vill köpa det. Okej, hvis du kombinerar det där med ditt andra val, kokos, smörost med grilllukt och kokosmak, de två ultimata sommerlukterna, Bjarte. Skulle du vilja köpa produktet? Smörost med smak av grilllukt och kokos. Ja, men vad måste jag skriva på en baseballbat och klämma in i stjärten på dig? Ja, det är en hypotetisk fråga för din Kavli vill lansera en sommarsmörost, förstår du väl för helvete? Ja, men jag vill inte ha det. Ja, men så säg det då, cocksucker. Fan, vilken mobilleverandör benytter du? Netcom. Vill du byta till OneCall, massa bra tillbud, bla bla bla. Nej, nej, det gidder jag inte. Tack för att du var med. Du är med i träckningen av en flaska Henkeltrocken. Hasta la vista, baby. Ja, hasta la vista. Baby. Baby. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din favorittkanal i appen NRK Radio.